Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag har vi ingen makeup på oss för vi ska prata om hudvård. Och vi ska göra inget mindre än en full recension på Kaja Skin. För er som inte vet det så har jag gjort en tidigare Kaja Skin video med ett första intryck. Vi pratar om produkterna, vad jag tror, vad jag gissar. Och idag ska vi prata om en full recension. Jag hade kunnat recensera de här betydligt tidigare, för det är inte speciellt aktiva produkter, men jag tänkte ändå att jag skulle testa dem en hel del innan jag gör någon större. Och som ni ser på de förpackningarna som är mer genomskinliga, så har jag testat ungefär halva ur alla produkter, förutom några enstaka som inte är för min hud, men jag kommer prata om dem ändå. Så det här blir alltså en full recension på Kaja. Och jag vill verkligen säga det, jag är jättetacksam om ni väljer att prenumerera på min kanal. För det första så recenserar jag i stort sett allting som Kaja någonsin släpper. Och jag gör jättemycket annan skönhetscontent. Min kanal är bara prioriterad på skönhet. Vi pratar ögonskuggor, vi pratar baser, vi pratar test, vi gör allt möjligt här. Och idag ska vi alltså recensera Kaja Skin. Och it's been a ride. Jag vet att det är många av er som tycker mycket bra om Kaja Skin. Jag har hört jättemånga som tycker genuint jättebra om dem. Jag var positiv och negativ när de släpptes. Jag tycker att det är ett givet bra klassiskt släpp ifrån Kaja. Alltså det är verkligen ett nästa naturligt steg för företaget. Så jättekul. De här produkterna är ganska basic. Det är inga superaktiva, super liksom produkter. Med det sagt så är det inte det vi alltid behöver, utan vi kommer jättelångt på en bra rengöring och en återfuktande kräm. Och det är lite mer än så i de här. Den enda produkten som jag verkligen saknar i hela Kaja Skin, om jag försöker titta på det som en full hudvårdsrutin, det är en oljerengöring av något slag. Och det är för att dubbelrengöring är en av de viktigaste stegen inom hudvård, tycker jag. Och det är helt enkelt att man dubbelrengör huden, så man använder en olja för att lösa upp smink, solskydd, orenheter. Och sen tvättar man huden, alltså verkligen inte, alltså då rengör man huden sen med en vattenbaserad rengöring, alltså en som inte är oljig. Är man väldigt väldigt torr så kan man använda en oljig i båda stegen, men jag rekommenderar ändå att ha en vattenbaserad. Jag är väldigt torr, lite känslig, inte katastrof så länge jag tar hand om min hud. Och det är med de premisserna som vi ska recensera allting ifrån Kaja Skin. Så jag har köpt allting på lansering och har använt det sporadiskt därifrån. Jag har varit på semester och lite så. Så att det är inte så att jag har använt bara de här produkterna exklusivt sedan lansering. Men jag har använt dem otroligt mycket och jag har bildat mig en otroligt bra bild. Vi börjar med de här produkterna som är, vad ska vi säga, multiprodukter. Alltså de hör inte till en, jag ska ha en liten ögonkräm här. De hör inte till en av de här serierna som de har släppt. Utan det här är alltså de tre produkterna då som är för alla människor oavsett hudtyp. Vi börjar med den delen som ändå är lik det jag saknar. Det här är Perfect, okej, den heter Careful Eye Makeup Remover för all skin types. Som ni ser har jag använt halva förpackningen. Det här är en jättetrevlig eye makeup remover. Tar verkligen bort allting. Tanken är alltså den är dubbelfasad som ni ser. Skaka, hälla på en bomullspad eller en liten handduk eller vad du vill. Hålla över ögonsmink och så. Låta den lösa upp lite och svepa bort. Hela tanken med den här är att det är ju olja så den kommer lösa upp allting. Så du måste ge den chansen att verka. Det är superviktigt med alla såna här typer. Ta den på någonting, det är svårt att göra med händerna. Du behöver någonting som suger upp den lite. Håll den emot och svep sedan försiktigt bort. Du ska inte gnugga eller vara hårdhänt utan väldigt milt. Och jag tycker att den här gör ett bra jobb. Det här måste jag säga är en av de sakerna som jag tycker är allra bästa från Kaja Skin. Den här tror jag att många skulle tycka om. Den är också väldigt dryg. Tycker jag man behöver väldigt lite för att den ska lösa upp. Och jag har inte haft problem att lösa upp någonting. Franslim har gått bra. Tunga ögonsminkningar som jag gärna gör har också gått bra. Glitter glue, alltså ett typ av lim som man använder för att fästa saker i ansiktet. Typ glitter, stenar och sånt. Inga konstigheter. Så den här får faktiskt ett toppbetyg för mig. Jag tycker om flaskan, jag tycker den är snygg. Det är lätt att se liksom vad man, hur mycket man har kvar. Ja, jag gillar den här super mycket och jag gillar den här mer än vad jag trodde att jag skulle göra. Det måste jag verkligen säga. Så den här är supertrevlig, jag är supernöjd. Den här kommer jag absolut använda upp. Och jag tror att det här är den produkten från Kaja Skin som jag gillar allra bäst. Sedan är det, vi tar ögonkrämen. Det är den enda ögonkrämen i hela Kaja Skin liksom. Och det här är en väldigt, ja. Det är en, för det första så ser ni att jag har använt den otroligt mycket, ni ser. Alltså jag behöver, det är ganska, ja, det är inte så mycket produkt kvar den här. Jag älskar applikatorn, det är en metallapplikator, man tar alltså ut lite grann, sen tar man den och masserar försiktigt in.
Viktigt här då, inte vara för hårdhänt, då kommer du bli svullen liksom. Jag brukar gilla att trycka ut lite grann, så här ungefär. Lägga ut, röra lite grann och sen trycka. Den är jättehärlig för den är väldigt, väldigt kylande och väldigt, väldigt härlig. Den här tycker jag också jättemycket om. Men jag tycker inte att den är tillräckligt. Och jag förstår att det här är en typ av ögonkräm som är för alla. Och den är jättetrevlig om du inte har några större problem med huden, förstår du? Du vill bara återfukta ögonområdet gott innan till exempel makeup. Supertrevlig. Och den är väldigt uppväckande och den här kylande applikatorn är jättebra. Och den är också väldigt, väldigt lätt att hålla ren. Vilket jag tycker är A och O med en applikator som man lägger på ansiktet. Så den här tycker jag också om. Men på mig som är torr så är det bara helt enkelt inte tillräckligt. Alltså ni kan nästan se det. Nu har jag lagt på typ ögonkräm typ 3 gånger dock. I morse och sen precis när jag började filma. Och nu igen. Men jag har otroligt torra underögon. Och som ni ser nu när jag inte har någon makeup på mig. Ser ni på ögat att jag har eksem på mina lockar. Jag har eksem runt min mun. Så jag är en väldigt, väldigt, väldigt torr. Naturligt liksom. Jag producerar nästan inga egna oljor. Och den här är helt enkelt inte tillräckligt för mig. Och det är egentligen samma problem med The Sleeping Beauty Cream. Jag hoppar över till den direkt, jag kan prata om dem mer. För problematiken, jag gör så här för att det inte är en problematik för alla, är samma. Som ni ser här har jag även använt halva den här ungefär. För det första, jag tycker att förpackningen är jättesnygg. Men den är lite otymplig. Och den känns ärligt talat lite billig. De har försökt att köra, du vet här, det ska vara lyxigt och så, men det... Jag vet inte vad det är, men it doesn't hit the mark for me. Den är inte jättedyr, men den är inte heller jättebillig. Men samma problematik här, det här är jättetrevlig. Det här är alltså nattkrämen i alla de här som ska passa till alla serierna. Och den är väldigt härlig, jag tror att man verkligen skulle tycka om den här om man är oljig eller kombination, så att man inte vill ha någonting för fett. Men jag tror också att man missar market lite, för att det gör ingenting att det är fett på nätterna även för en oljig hudtyp. För att om man tillsätter mycket olja till huden och mycket fukt, mycket fett, då kommer din hud att balanseras, kommer den balansera upp en oljig hudtyp, det går bra nu, så att du blir mindre oljig över tid. Och därför så tycker jag att man inte skulle ha varit rädd att göra en fetare nattkräm. Eller som är mer balmig liksom, som är, nej inte balmig kanske, men som är fetare. Och den här är för mig lättare än många av de dagkrämerna som jag använder. Så jättetrevlig egentligen, jag har inte haft någon problem utav, egentligen inte med några av produkterna. Jag gnällde över att det är parfym i produkterna. Jag vet att marknadsundersökningar vill att det ska vara parfym. Alltså om du går ut och frågar 15 stycken i din närhet, då är det jättemånga som kommer svara: åh, jag vill gärna ha doft i produkterna för det luktar så gott och det är så trevligt. Men parfym är en stor irritation, vare sig parfymen är naturlig eller alltså framställd i ett labb. Så kan det vara en otrolig irritation. Min hud blir mindre irriterad utav vad ska man säga, kemiskt framställda liksom, eller vad ska man säga, framställda parfymer än naturliga eteriska oljor. Och jag tror att det är det som är i de här. Alltså att det är actual parfym liksom, inte så att man har tagit en blomma där borta och malt ner och bara, den doftar blomma liksom. Och jag har inte upplevt någon irritation med parfymer överhuvudtaget. Och jag kommer prata om det när jag byter till dem, alltså till de andra serierna sen, att jag inte märkt egentligen någon jättestor skillnad på sensitiv och normal serien. Förutom en eller två produkter. Men jag kommer till dem. Men parfymeringen i de här i alla fall är ganska mild. Och jag har inte upplevt någon irritation. Notera dock att bara för att man inte upplever irritation, så kan man fortfarande göra det över lång tid. Man kan utveckla kontaktallergier, känsligheter och sånt. Och jag menar inte, det är inte Kaja specifikt. Absolut inte. Det här handlar om hela hudvårdsmarknaden i sin helhet. Så det blir lite fel, för att konsumenter vill ha parfym. Det är ingen snack om saken. Om man tittar på alla tester som både företag och oberoende gör, så konsumenter vill i regel ha parfym i sina produkter. Men alla som jobbar med hudvård, hudläkare, hudterapeuter, vet att parfym i hudvård, vare sig det är eteriska oljor eller inte, kan vara skadligt för huden. Eller, det är inte så att du kommer ramla ihop och dö imorgon för att du har parfym i din hudvård, utan det kan bli en stor irritation helt enkelt. Men jag tycker att de här är bra. Stor chans att jag i alla fall, jag kommer inte liksom slänga dem i papperskorgen efter den här recensionen eller så, utan de här kommer jag säkert använda upp på något vis. Jag tycker att de är ganska checka faktiskt. Sen är det då de här 3 serierna, jag har dem stående i en liten bag för att det är lättare för mig att konka runt dem här. För det är ganska många produkter. Det är 3 stycken serier, det är en sensitive som är den här vita serien.
Och den är då helt parfymfri och ska vara gjort för en känsligare hudtyp. Sedan är det Dome Rose som är för normalhuden. Alltså man har inga större problem med huden liksom. Man är inte torr, man är inte oljig. Kanske lite torrare på vintern. Kanske lite mer oljeproduktion på sommaren. Men inget liksom som skriker ut. Och sen har vi då, nu ska vi se här. Jag ska bara slänga iväg den här påsen då. Sen har vi då den gröna serien som heter Oil Control. Och det är alltså för oljig eller kombohud. Och jag tycker om tanken med serierna. Och jag tycker också om att de har gjort, att de har lagt upp det så här. Det finns en rengöring, en dagkräm och en, ett ansiktsvatten eller lotion. Beroende på vad du vill kalla det. I varje serie. Och sen kompletterar man med andra saker som första stegsrengöring. Eller i det här fallet ögonsminkborttagningen, ögonkräm, nattkräm. Vid sidan om. Jag har redan pratat om dem ju. Om vi pratar på sensitiv först. Eftersom det är det som jag faktiskt är. Eller jag skulle säga att jag är känslig, ja. Men jag vet inte om jag är så jättemycket mer känslig än de vanliga människorna. Det är bara det att jag är mer, jag är insatt slash intresserad nog att jag ser när min hud reagerar även på små saker. Som andra människor bara kanske tänker att det är vädret ute eller någonting sånt liksom. I mitt fall så är jag så här direkt, jag bara, det här måste ha varit krämen jag testade igår, till exempel. Men det är alltså en gentle cleansing cream som ni också ser att jag har använt ganska mycket faktiskt. Den har moringasid och prickly pear i sig. Det är en calming toner och en stay calm day cream. De här är väldigt basic tycker jag. Och jag vill verkligen poängtera att basic inte är någonting dåligt. Och jag tror också att det är därför många tycker om de här. Därför att det är inga knusiduller. Tvätta ansiktet. Släng på lite lotion. På med en dagkräm. Ut genom dun. Problemet är, när det är en färdig serie så här, att människor som inte är intresserade kommer inte att komplettera med till exempel ett solskydd som är jätteviktigt. Första stegsrengöringen så att man slipper gnugga. För att alla rengöringar kommer till slut att ta bort din mascara. Om du liksom, vet, gnugg, hård. Hela principen är att du inte ska behöva vara hårdhänt. Men den här är inte dum alls. Jag tycker att den är doftsatt. Det står att den är fragrance free. Jag har tittat på ingredienserna, det finns ingen fragrance i. Det kan bara vara någon av de andra ingredienserna som doftar lite grann. Jag tycker inte att den är fragrance free. Med det sagt, ingen av de här har direkt, förutom den oljiga och det är inte så konstigt, har irriterat min hud överhuvudtaget. Så att jag kan släppa parfymen, det är ett jävla tjat på mig idag. Men den här är faktiskt trevlig. Den har en konsistens som en alltså det är en ganska fet kräm som smälter på huden jättefint, lämnar inte min hud torr eller stram. Men jag tycker inte att den rengör perfekt. Alltså jag får rengöra väldigt noga och väldigt liksom så här. Jag kan, rengöringen gör inte jobbet åt mig. En del rengöringar är så här, wow vad ren jag är på typ inget jobb. Och den här behöver jag jobba lite med. Med det sagt, jag tycker om den här. Dock så tycker jag, det här är 75 ml för den här storleken och det priset. Jag tycker att det är lite dyrt. Jag tycker generellt att prissättningen på Kaja och hudvården är ganska bra. Just rengöringarna tycker jag att de är lite snåla. Det måste jag säga. Och det är det enda pris, alltså jag kan inte avgöra vad du tycker är billigt eller prisvärt. Men jag tycker att Kaja generellt är ganska bra prissatt. Några saker är så här. Okej, hade ögonskuggspaletterna behövt kosta, jag vet inte, 595, hade de inte kunnat kosta 395 eller 450. Jag tycker bara att de är, några saker är bara lite i det högsta laget, men inget kaos. Men rengöringarna tycker jag faktiskt att där är de dyra. Och ja, det är ingen konstig storlek. Det är många märken som har den här storleken. Men jag vet inte. Jag vet inte. Förhoppningsvis, det som jag tycker Kaja ska göra, det är att de säljer en större storlek också. Gärna på pump. Det är min bara, you're welcome. Jag tycker den här är trevlig, inget mer än så. Eller jag tycker att den är okej, om vi säger så. Hade varit den här rengöringen jag haft med mig på semester och inte haft något annat, så hade jag gladeligen använt den. Men jag hade inte köpt om den. Tonen och dagkrämen är, jag upplever att den för normal hud, tonern, är fetare. Eller ger min hud mer näring än vad sensitiv gör.
Det kanske ska vara så. I don't know. Jag vet inte vad de har tänkt, inte vad de har planerat. De kanske har planerat någonting med kommande serum etc. För jag är övertygad om att det här är inte det sista vi ser av Kaya Skid. Det kommer komma så mycket mer. Helt övertygad. För att jag tror att det här var en succé när Kaya släppte. Men jag tycker att jag har sett väldigt mycket om dem. Dagkrämen är... Nu ska vi se här. Jag har inte använt den här på några dagar så den kanske har... Nu ska vi se. Jag gillar att det är pump på dem. Jag gillar förpackningarna. En del var så här, det ser ut som lab samples, det ser ut, de är tråkiga, de är lika Kylie Skin. Jag tycker inte att de är lika Kylie Skin för det första. Och jag tycker att de är faktiskt ganska fina. Locken är lite dallriga ibland. Pumparna är inte perfekta. Men det är också deras första batch. Men dagkrämen är inte jättefet. Det är ingenting i den här serierna som är speciellt feta. Och då tycker jag inte att man kan kalla dem för dry skin produkter. För att jag har torr hud. Inget av det här skulle liksom räcka i det långa loppet. Inte ens om jag kompletterar med en olja och låser in allting efteråt. Men de är trevliga. Om man vill testa ett ganska säkert kort ifrån Kaya Skin och inte vet var man ska börja, så tycker jag att de här produkterna är helt klart en bra början. När det kommer till dag lotion eller essence. Nej, vad kallar ni dem? Det är toner kallar de det. Och rengöringen i den normala som ni ser här. Jag vet inte om ni ser igenom lamporna. Jag ser hur mycket som är kvar via lamporna. Men den här är också ungefär halvtom. Jag skulle säga att de här också kanske ungefär är det. Jag vet inte. Ja, kanske inte dagkrämerna. Det är bara så mycket man behöver. Men de här är väldigt, väldigt lik sensitive skinen. Förutom att de här då har parfym i sig. Dagkrämen upplever jag sitter lika fint under make-up. Nu ska vi se här. Den här börjar dock gå... Jag tror kanske att jag använt den här mest för att den kanske har stått bäst. Den här har en ganska lätt konsistens som ni ser. Ser ni att den ser väldigt blöt ut. Jag skulle gissa att den har en ganska hög andel vatten. Och det är inte någonting dåligt alltså. Och de är inte jätteparfumerade. Det är inte så att du kommer öppna dem och bara åh, parfym. För det finns sådana märken också. Det här är inte ett av det. De är bara doftsatta, inte kaos. Men jag tycker att de här är otroligt lika formulamässigt mot sensitive skin. Grejen med den här dock, som jag tycker mycket om. Nu ska vi se. Nej, det här är inte snurr. Jag lär mig aldrig. Jo, det här är snurr. Där vi ska se. Jo, det här är snurr. den här är jättetrevlig under makeup. Den här för Ultimate Hydration Toner. Den här är för er som har testat och är hudvårdsnörda. Jag gissar att ni är några stycken som är nyfikna på Kaya Skin. Som är hudvårdsnörda. Den här är väldigt, väldigt lystgivande. Och ganska, alltså, klibbig. Det är inte som typ Milk's Hydro Grip Primer som bara, wow. Men den är liksom ganska, ja, den är klibbig liksom. Och den här har faktiskt jag använt lite som en primer. Alltså jag har kört den här, jag har kört allting som man ska. Du vet, rengöra huden, toner, dagkräm, solskydd och sen ska jag gå till sminket och då har jag lappat på lite till av den här tonen för att ha typ som en primer. Och den har faktiskt varit riktigt trevlig, mer än vad jag trodde. Den här har liksom växt fram på mig och jag gillar den. Jag gillar den här mer än sensitive serien faktiskt, för den är ganska, den ger mycket till min hud. Och sen är det då oil controlen. Det här är ju det jag absolut har testat minst. Och det sa jag i min första video med Kaya Skin. När de kom då. Jag gjorde bara en liten, ni vet så. Rengöring har jag nästan inte testat alls. Jo då. 5, 6, 7 gånger kanske. Max. Jättetrevlig med ett verktyg typ som Foreo. Eller något annat liksom masseringschossan. Men alldeles för... Jag la den där så länge. Alldeles för uttorkande för min hudtyp. Den är inte gjord för mig. Så jag kan inte. Om ni ser här. Jag har inte. Jag kanske har använt hit typ. Jag ser inte exakt vad det är. Men inte mycket. Men den är inte gjord för mig. Jag slängde iväg en kork. Men det är lugnt. Det är det här jag menar med att korkarna sitter liksom inte så superbra. Dagkrämen är väldigt, väldigt lätt. Ja, jag har inte så mycket att säga. Den är långt ifrån tillräcklig för mig. Jag kan gissa dock att det är väldigt många med oljig hud som skulle tycka om den här. För... den är väldigt, väldigt lätt. Och den är väldigt, väldigt fräsch och så. Balancing tonen hade jag ändå ganska höga förväntningar på. För den har salicylic acid. Och jag har pratat om det förut att jag har ett ganska bälte så här. Där jag får mycket orenheter. Mycket sådana här, som ni ser här, hårda på insidan. Som är, jag får alltid det i samband med mens eller PMSen och så. Och sen hinner det precis försvinna lagom tills det är dags igen. Och det som hjälper mig allra bäst med det är salicylic acid. Och jag trodde att den här skulle funka till det. Men min hud blev väldigt irriterad utav den här. Så den här rekommenderar jag faktiskt inte alls. Inte till någon.
För att jag tror att den här kommer att torka ut i den hud och därför öka till exempel den produktion av akne eller så mer än vad det behöver vara för att den är väldigt uttorkande. Och det är det jag har att säga om Kaja Skin. Vad tycker jag generellt? Jag är mer imponerad än vad jag trodde att jag skulle vara. Jag tycker att alla produkter är ganska mellanmjölk. Alltså det är ingenting som sticker ut och är wow, it's amazing. Men det är absolut inte så dåligt som många av er tyckte eller trodde att det skulle vara. Utan jag tycker att det är, gillar du Kaja? Eller Bianca för den delen och bara vill stötta henne liksom, eller Kaja så. Och du inte har några större hudvårdsproblem, du vill bara ha en nice rengöring, en kräm innan smink och så. Då är det här för dig liksom. Älskar du Kaja så tycker jag definitivt att du ska testa Kaja Skin, för att jag tycker inte att de är dåliga. Och jag har gjort en full recension på Kylie Skin. Jag kan lämna dem här nere för det är väldigt, jag kan lämna den alltså nere i beskrivningen, en länk. Det är väldigt, väldigt många av er som har jämfört Kylie Skin och Kaja Skin. Och om ni tittar på min recension där så var Kylie Skin recensionen kaos. Oj vad kaos. Och den använde jag mycket, mycket mer konsistent, alltså under en strikt period liksom, där jag använde nästan bara dem. Och let me just say, jag gillade inte dem och jag tycker mycket, mycket bättre om Kajas produkter. Och det är ändå ganska länge sedan Kaja släpptes nu, så att jag får ändå säga att jag har testat dem färg. Som sagt, ni ser ju, jag har använt en hel del idag. Alla produkterna är liksom, ja, de börjar att ta slut och jag tycker att det har varit ett jätteroligt test. Så jag vill jättegärna att ni skriver era tankar om Kaja Skin här nere. Har ni tyckt om det? Blir ni sugna på att testa någonting? Berätta jättegärna mer. Vill ni se mer Kaja-content på kanalen, då är det fan bäst för att ni uppför er i kommentarsfältet. Jag tar ingen skit mot Bianca, jag tar ingen allmän skit om Kaja. Ni får tycka och tänka vad ni vill om produkterna om ni uppför er. Allting där folk inte uppför sig tas bort, för det är inte okej. Det är inte okej att skicka hat mot mig, Bianca, Kaja, det är inte okej. Ni får tycka vad ni vill om produkterna, men då uppför man sig och man säger det på ett konstruktivt kritiksätt, inte fan vad de suger, du vet, bara, har ingen ork och ingen tid för det längre. Tack för att ni kika, glöm inte bort att prenumerera, så hörs vi igen snart. Hejdå!